till det här lilla seminariet om... jag har tryckt på knappen. Hörs det ingenting? Den är uppåt, jag lovar. Närmare. Rakatou. Nu så. Ja, men... säger en gång till, ni var varmt välkomna, lika varmt som första gången jag försökte, till det här seminariet som handlar om huruvida Europa kan vara en säkerhets- och försvarspolitisk aktör i framtiden och på vilket sätt i så fall. Jag heter John Ahlmark, ska bara hälsa välkomna och tala om vad det är för några som står bakom det här seminariet. Och sen så ska Annika Nordgren Kristensson ta över och moderera detta, och hon ska också presentera övriga deltagare. Vi håller till här, men just det här seminariet och ett på torsdag arrangeras av Teknik- och säkerhetsforum, som är en organisation som har bildats av Saab och BAE och det företag jag jobbar på som heter ThyssenKrupp Marine Systems AB, som en del möjligen känner något bättre med det namn det hade till för en månad sedan, som är Kockums. Vi startade det här för ett drygt år sedan därför att vi kände att man ska öka... en större plattform för att diskutera försvars- och säkerhetspolitik. Det är frågor som ofta diskuteras av en liten högljudd och mycket kunnig grupp. Men vi kände att om man kan bredda detta till fler så är det mycket värt. Och att vara i Almedalen är förstås en av de givna platserna om man vill nå många människor som är samhällsintresserade från mängder av olika områden. Och vi hoppas att det finns många av sådana som är insprängda bland alla de som är megaproffsen, som förstås är också mycket, mycket välkomna att vara med på den plattformen som vi har bildat. Det finns material där ute från oss som ligger på borden, och ni kan hitta ett och annat ytterligare seminarium. Vi ska ha ett på torsdag till exempel i programbladet som handlar om något så sexigt som hur går en försvarsaffär eller en vapenaffär till? Och eftersom det finns mycket myter om den saken tänkte vi gå igenom hur det går till. Alla ytterst välkomna, och jag lämnar ordet till Annika. Annika, vet ni vem hon är? Ja, det vet många av er. Med 15 år i försvarsberedningen och en massa andra roliga meriter som är nästan lika tunga. Så kan man ta över det här så slipper du skryta själv. Äsch, vi säger inte mycket mer om det, för vi har nämligen jätteprominenta personer som vi ska lyssna till i detta ämne, som då är EU en försvarspolitisk jätte i framtiden, frågetecken. Vi kan konstatera att NATO då och då i alla fall i den svenska debatten är ett omdebatterat och diskuterat ämne. Men frågan om den organisation som Sverige är med i och som medlem, EU och EUs roll i detta perspektiv och i de här frågorna, det är inte lika omdiskuterat. Åtminstone inte sedan dess att det var folkomröstning om saken, för då hörde man i alla fall att EU var det stora fredsprojektet. Men sen har det inte varit så mycket diskussion om EU som säkerhetspolitisk och försvarspolitisk aktör. Och varför är det så? Det ska vi reda ut, och det ska vi få olika personers synpunkter på. Men vi börjar. Vi har ju, för att vara ett icke-NATO-land, så måste man ju konstatera att vi har en ganska hög svansföring i NATO. Och inte minst beror det på, skulle jag drista mig till att säga, vår generalmajor och representant i Sveriges representant i EU och NATO, nämligen Carl Engelbrektsson. Varmt välkommen. Du ska ha ungefär, exakt 10 minuter. Då ska du ge din exposé och din bild av nuläget, och också lite grann vad vi kan förvänta oss inför det viktiga rådsmöte i december som ska diskutera EUs roll. Efter det så ska vi lyssna till Jan Pie som företräder SOF. Och då får vi veta mer om några ord om SOF och höra på din bild. Och sen bryter paneldiskussionen ut, må ni tro. Och då återkommer jag till vilka som är delaktiga i den. Varsågod, Carl. Tackar. Ja, min uppgift var alltså att inleda och svara på frågan om EU kan vara en försvarspolitisk jätte i framtiden. Även om jag nu har fått då exakt 10 minuter på mig, så skulle jag vilja använda en minut av dem till att ni själv får reflektera, gärna ihop med er bänkkamrat, och svara på frågan: hur såg det ut i Göteborgs hamn, eller i East End i London, eller i området kring Turning Torso för ungefär 30 år sedan, ungefär när jag började i försvaret? Försök att få fram de bilderna. Hur såg det ut i hamnområdena? Får gärna ta hjälp här nu, så kan jag ta lite vatten. Ja.
vänta. De skulle sköta det där bortifrån. Okej. Det jag är ute efter det är att det fanns en massa lager. Och idag finns det inte det. För idag är allting on the move. Och vi har vant oss vid ett just-in-time-samhälle. Det betyder att den typen av redundans eller säkerhet som var inbyggda i många av våra system förut finns inte. Det är bra, det har blivit billigare, det har blivit effektivare. Men det har också skapat ett mer sårbart samhälle. Och då är det så i den här nya världen att allting hänger ihop med allting. Därför är det fullt naturligt tycker jag att Karlskrona just nu seglar i Adenviken. För att vara en del i att solidariskt bidra till att de globala flödena fungerar. För det spelar ingen roll i denna värld om det är ett avbrott i våra globala flöden i Malackasundet eller i Adenviken. För då kommer inte grejerna till Göteborg och då kommer de inte till Östersjöområdet heller. Därmed så är vi en del i en större sårbarhet. Allihop. Varför börjar jag med denna exposé? Jo, därför att EU har en naturlig och en stor komparativ fördel när det gäller att angripa stabilitet eller bidra till stabilitet och säkerhet i omvärlden. Låt mig därför gå tillbaka till Karlskrona och den del som Försvarsmakten spelar i ett EU-sammanhang på Afrikas horn. EU har den fördelen att det är ett brett säkerhetspolitiskt engagemang när EU engagerar sig. Och det militära i detta är bara en subkomponent, en stödjande del och oftast en mindre del. En väsentlig del naturligtvis, särskilt i områden där det är konflikt och vapenmakt måste vara beredd att användas för att kunna få fram viljan. Men det utgör också ett typexempel på att EU, om jag ska svara på frågan direkt, egentligen tror jag i framtiden, åtminstone den nära framtiden, det är alltid svårt att säga om den, det enda vi vet är att den börjar nu. Förhoppningsvis pågår den länge. Men hur EU kommer att bli i framtiden, det vet vi inte. Men en bedömning är att det ligger i ytterst få medlemsstaters intresse att skapa en försvarspolitisk jätte inom ramen för EU i framtiden. Och det är flera skäl till detta. EUs komparativa fördel ligger då i att man kan engagera sig brett. Det betyder att man politiskt, diplomatiskt, biståndsmässigt, utbildningsmässigt, att man kan bygga och ge stöd till samhällsstrukturer så som vi gör på Afrikas horn nu. Det är långt ifrån bara den militära dimensionen i pirateriet som ett exempel som behövs för att stävja detta. Ytterst så utgår det ifrån att man skapar drägliga levnadsförhållanden i det här fallet i Somalia. Det här utgör ett väldigt bra exempel på, tycker jag, vad EUs starka roll är. Men det utgör också ett bra exempel på, enligt min mening, att förvänta sig att EU ska vara en försvarspolitisk jätte i framtiden. Tror jag inte. Ett annat skäl till detta är ju då att det finns betydligt fler frågor på den politiska dagordningen som generellt anses viktigare. Och EU är ju ingen autonom organisation. EU, det är ju vi. Det är ju de medlemsstater som där ingår och den vilja som medlemsstaterna har. Och på den politiska dagordningen nu så är det ett antal frågor som är betydligt viktigare än just försvarsfrågorna. Och det vet ni alla, det är de ekonomiska frågorna framför allt. Men EU har ett toppmöte i december där försvarsfrågorna för första gången sedan 2008 finns på den så kallade dagordningen. Det betyder alltså att stats- och regeringschefer kommer att diskutera försvarsfrågorna exklusivt. Om inte omvärldens händelser övertar agendan, det vet man ju aldrig. Men det är planerat att äga rum i december. Och då kommer EU att diskutera, som man säger på EU-språk, tre korgar av försvarsfrågor. Den första är ju då på modern svenska kallad CSDP. Det betyder alltså den gemensamma försvars- och säkerhetspolitiken.
Alltså enkelt uttryckt, hur vi med EUs resurser, militärt och civilt, ska kunna engagera oss framförallt i krisstabiliseringsoperationer utanför Europa. Och för detta så behövs det naturligtvis då förmågor, militära och civila. Den andra, så att säga, korgen, det är just förmågorna. Det som egentligen skulle vara intressant här när vi tittar på representationen på panelen senare. Vad är det för förmågor Europa vill utveckla i framtiden? Och då inom ramen för EU. Jag återkommer till det sen. Men förmågeutvecklingen, den militära förmågeutvecklingen i framtiden, det är ju det som ligger oss militärer varmast om hjärtat. Så att vi har en tryggad förmåga framöver. Kopplat till det finns då den tredje frågan, den tredje korgen, och det är industri- och marknadsfrågor. Personligen så tror jag att det kommer att bli ganska stor tyngd på denna korg eftersom det är kopplat till realpolitik, arbetstillfällen, försvarsindustri. Och det är svåra frågor att få en matchning mellan Europas försvarsindustri och Europas behov av försvarsmateriel. Och där finns det en viss överskott, sägs det, på förmåga att leverera. Och det är också många arbetstillfällen. Högpolitiska frågor. Ett annat skäl, icke att förglömma, till att EU icke kan förväntas, tror jag, och det ligger inte i medlemsstaternas intresse att bygga upp EU som en tydlig försvarspolitisk jätte. Det är nämligen den att 22 av EUs medlemsstater redan är med i NATO. Och det betyder att de kärnfrågorna i den traditionella säkerhetsfrågorna, alltså inte den breda ansatsen som jag nyss sa i EUs fördel, utan den militära kärnkompetensen, den diskuteras först och främst i NATO. Och det gör ju det att de 22 länderna där lägger den typen av frågeställningar först och främst inom ramen för denna organisation. Det är ytterligare ett skäl till att EU snarare kan ses som en säkerhetspolitisk jätte med globala ambitioner, breda angrepp, så kallade samlad ansats, eller på engelska comprehensive approach. Medan NATO är military center of excellence och utvecklar den militära förmågedelen och komponenten i detta. Men här sammanfaller naturligtvis såväl EUs som NATOs intressen att ha militära förmågor i ett politiskt sammanhang. Om jag då tittar på mer explicit den militära förmågeutvecklingen i Europa. Jag tycker det var en intressant felsägning som Jan stod för här från början, och det var om Europa kunde vara en säkerhetspolitisk jätte. Och det är faktiskt ungefär så frågorna går, åtminstone om man tittar på Europa utifrån. Till exempel med amerikanska, kinesiska, indiska ögon. Och så tittar man på Europa. Då är det en högst relevant fråga. Det var inte den frågan jag fick i uppgift att svara på, utan det var att hålla mig till EU. Men det är viktigt att göra den skillnaden, för vi måste titta på Europa först och främst ur ett mellanstatligt perspektiv, inte ett organisatoriskt perspektiv. För det är medlemsstaternas vilja som ger svaret på den frågan. Och då kan man konstatera att det finns ett antal tydliga förmågeutmaningar. Det är inte bara Sverige som har en utmaning i att ha en militär förmågebredd, utan det har i princip varje stat i Europa. Därför så tror jag att vi kan se framför oss några satsningar på typiska förmågor som Europa saknar på toppmötet. Till exempel strategiska transporter, underrättsresurser och flygtankningsförmåga, eller specialkompetenser i den så kallad kemisk, nukleär, biologisk bekämpning, CBR. Därmed var mina 10 minuter slut. Tack för att ni lyssnade. On the spot. Tack så mycket. Carl, vem skulle du säga, om det finns någon, eller hur ska man uppnå en situation där det fanns någon som var ansvarig för den samlade, säg, operativa eller samlade förmågan? Det är en fråga, alltså inom ramen för EU. Och inte som är i händerna på eller möjligen klämd av de olika intressena som styr. Vem ser till den samlade europeiska förmågan
och för den aspektens talan. Kort svar på det skulle jag önska. Och en annan fråga inför rådsmötet. Vad får du för instruktioner från Stockholm? Är det en samlad svensk vision som du har fått i knät som du ska verka ut i samband med rådsmötet? Börja med den första frågan då, så finns det ju då så kallade processer både i EU och NATO som försöker identifiera vad är det för förmågebrister vi har, och därmed så kan man säga att båda de här organisationerna meddelar till medlemsstaterna att vi har brister på det här, men det är inte det som är problemet. Alla vet vilka brister vi har. Problemet är att inom ramen för 28 komma överens om hur man skulle kunna fördela det här utan att man själv gör sig av med något. Alla är med på att samarbeta så länge man inte behöver ge upp någonting själv. Och det är det som är den huvudsakliga utmaningen. Så det finns en helhetsbild, och denna levereras mer systematiskt naturligtvis i NATO som har en gemensam försvarsplaneringsprocess. Men det finns även då en förmågeidentifieringsprocess i EU. Så vi vet egentligen var bristerna finns. Tricket är att alltså försvarsmakter är egentligen inte gjorda för att samarbeta. De är gjorda för tvärtom. De är gjorda för att ingen ska ha insyn. Och de är gjorda för att kunna titta på omvärlden på ett sätt så att andra inte vet vad vi tittar på. Och sen ska vi då helt plötsligt samarbeta och göra detta i mycket bredare. Det kommer att ta tid. Men vi behöver hjälp med det, och vi behöver ha fortsatt politiskt tryck för att samarbeta. Och hur var det med instruktioner från Stockholm? Självklart är det alltid så att vi jobbar samlat och visionärt och tydligt. Du ler lite konstigt. Nej, men det är ju alltid så här i komplexa sammanhang att alltså ingenting är klart förrän det är klart, va? Och man kan inte liksom styckevis och delt föregå en sån process, utan där är vi militära rådgivare, och min roll är att vara militär rådgivare, och då talar vi naturligtvis om vad som är viktigt ur den svenska försvarsmaktens perspektiv särskilt kommer upp på dagordningen. Och det är min roll, och de andra ännu större penseldragarna de får jag överlåta åt någon annan. Tack Carl. Stå kvar. Tack. Det är klart du orkar stå kvar under de minuterna som Jan Pie ska få ge sin bild. Jan, säg bara helt kort vad SOF är så att alla vet vad du representerar för organisation och samarbetsorganisation. Och varsågod sen, så ska vi ha paneldebatt efter dig. Där. Så. SOF är den samlade svenska säkerhet- och försvarsindustrin, så det är branschorganisationen för svensk försvarsindustri. Vi har 65 medlemsföretag och en omsättning på ungefär 30 miljarder inom det här området. Så jag företräder den svenska försvarsindustrin. Om jag går in direkt så skulle jag vilja knyta an där du var, Carl, för du sa att det här är ju också viktiga politiska frågor när du nämnde jobb och så vidare. Och jag vill ju inte koppla försvarsindustrin till jobbpolitiken, men i Europa görs det i stor utsträckning detta. Och för att ge en bild då, så är det ungefär 720 000 människor som jobbar i den europeiska försvarsindustrin. Och det är den jag tänkte måla upp lite grann hur den ser ut. Det här är 720 000 människor enligt ASD, som är paraplyorganisationen för de europeiska försvarsindustrin, som samlar alla föreningar i de olika länderna. Och det är inte inräknat alla underleverantörer, så industrins påverkan på samhället är bredare än så. Men det här är också ett gäng som slåss med stora utmaningar. Det vi har sett under lång tid är sjunkande budgetar inom försvarsområdet. Vi har sett det i Europa, i de flesta medlemsländerna. Vi har sett det i USA, planande budgetar. Och nu ser vi faktiskt sjunkande budget i USA också. Det påverkar ju direkt anskaffningen och förmågan att hålla produktionen igång. Dessutom så ser vi FoU-insatser som minskar från 1,6% av de totala försvarsutgifterna i Europa till 1,3% under de senaste 5, 6, 7 åren enligt siffror från EDA. Och det här påverkar den framtida konkurrenskraften för Europa. Och den framtida konkurrenskraften, ska man veta, den utgår från ett läge där den inte är särskilt god redan idag.
Utan vi pratar om en industri som i stor utsträckning är ineffektiv som industribas, därför att som vi hörde, det här är inte 27 eller det här är inte en marknad, det här är 27 eller 28 individuella marknader. Det är en marknad som präglas av överkapacitet, över avsaknad av storskalighetsfördelar, utav protektionism och ineffektivitet i stora och flera sammanhang. Och det här leder i slutändan naturligtvis till att tittar man på förmågeförsörjningen så får Europas stater, det vill säga medlemsländerna, får ju för lite pang för pengarna. Man får inte de mest kostnadseffektiva lösningarna därför att industrin drivs inte i konkurrens och driver inte fram bra lösningar på det sättet. Man missar mycket med detta, och tittar man framåt så kan man för det första, tycker jag, erkänna att det här är inga nya problem, det här är välkända problem. Hade vi definierat den europeiska situationen för 10 år sedan eller 15 år sedan eller 20 år sedan så hade vi sagt samma sak som vi säger idag. Det som är skillnaden nu, det är egentligen att ingen av medlemsländerna har rått på den här situationen. EDA har inte gjort det, ASD har inte gjort det, men nu har den ekonomiska krisen kommit att förvärra läget ytterligare och pressar oss så småningom till någon slags critical tipping point för att hålla den här industrin igång. I konkreta termer så innebär det att vi riskerar strategiska förmågor som Carl relaterar till här faktiskt kan gå förlorade. Och om de kommer att gå förlorade, om vi inte attackerar med problemen på rätt sätt, så kommer de också att gå förlorade okoordinerat. Det vill säga det sker i varje land slumpvis beroende på landets olika förutsättningar istället för ett samlat europeiskt grepp. Det finns ibland diskussioner om att industrin inte transformerar sig tillräckligt fort och man lägger mycket av skulden på industrin för att det ser ut så här i Europa. Och jag skulle vilja skjuta in lite moteld där och prata klartext på andra hållet. Jag skulle vända på det och säga att industrin inrättar sig efter kundbeteendet. Idag sker mer än 80% av all anskaffning i Europa fortfarande som en riktad beställning till den nationella industrin. Och om kunderna skulle ändra beteende, gå ihop och göra allvar av consolidation of demands och harmonization of military requirements, större upphandlingar, konkurrensutsättning, så skulle industrin per automatik vara tvungen att forma sig därefter. Och då kommer transformationsprocessen. Så det vi vill se är ett förändrat kundbeteende som faktiskt ska driva fram transformationsprocessen i europeisk industri. Det ska inte politiska riktlinjer eller incitament göra. Jag skulle också vilja lägga till att tittar man ut över resten av världen så pratar vi ofta om att det är budgetnedskärningar på alla håll och kanter, men så är det inte riktigt sanningen när det gäller försvarssektorn. Det är en sektor som har ökat globalt sett under många år i rad, och 2012 var första gången ett trendbrott där när försvarsutgifterna samlat i världen faktiskt gick ner. Men vi ska veta att när de går ner i Europa och när de går ner i USA så går de upp i väldigt många andra delar av världen, och de går upp väldigt mycket i vissa delar av världen, och framförallt Sydostasien, Ryssland, Kina och så vidare. Och de här ökade försvarsutgifterna, de bygger naturligtvis på lång sikt nya förmågor inom kärnområden som är jätteintressanta, strategiska områden. Det är cyberområdet som är ett exempel, det är UAV och så vidare och så vidare. Men det är också länder som inte nöjer sig med att bygga egna industribaser för att försörja den egna förmågan, utan som också kommer att satsa på export. Så det betyder ökad konkurrens. Och den här ökade konkurrensen betyder i slutändan att det är också sådana saker som vi får fundera på, att det här är system som vi kan möta och måste ta in i vår helhetsbild. Likväl som det system som vi kommer att möta även i konkurrenssituationen. Man kan fundera över vad händer när vi för första gången på en svensk anskaffning exempelvis får in en rysk offert som faktiskt har en kostnadseffektivitet som matchar allt annat som vi har sett förut. Då. Hur ställer vi oss? Är vi beredda om vi tappar vissa strategiska förmågor i Europa att acceptera utom europeiska beroenden då på materielsidan? Svensk industri, för att runda av det här, står oerhört välrustad för att möta den här framtiden. Vad vi har i Sverige är en privatiserad, konkurrenskraftig industri som har kostnadseffektiva lösningar och som mycket väl skulle kunna vara med att driva den europeiska industrin i rätt riktning. Men vi behöver marknadstillträdet. Och så ser inte riktigt bilden ut i resten av Europas länder. I många av de stora länderna är bilden definitivt inte den. Och det innebär också att det finns protektionistiska mönster som kämpar emot öppnandet av den europeiska marknaden. För vår del så vore det alldeles utomordentligt om man kunde trycka på och gå i den inriktningen. Och vi tror att det här är helt nödvändigt. Därför är jag väldigt glad att det här EU-året nu 2013 sätter de här frågorna på agendan. Att toppmötet kommer att diskutera även försvarsindustrifrågorna.
Jag hoppas att det blir en start på en lång process istället för ett stopp på processen, och jag hoppas definitivt att man liksom kan sätta in det här i sitt större sammanhang och sin större kontext och förstå kopplingen emellan den försvarsindustriella basen och den säkerhets- och försvarspolitiska agendan för Europa. Tack så mycket, Jan. Tack. Du får en applåd. Nu kommer jag göra någonting som gör arrangören jättenervös. Nu kommer jag fråga deltagarna och säga om ni har möjlighet att stanna 5 minuter till eller om ni ska springa iväg till nästa arrangemang. Så kan vi utnyttja tiden i glappet till nästa arrangemang i 5 minuter till. Är det okej? Okay? Jag vet, ni får nu verkligen säga om ni inte, för jag vet hur ansatta allihopa är. Kom upp på scenen, så kör vi vidare. Och den i publiken som tänker avvika på bestämd tid får naturligtvis göra det, såklart. Men här finns det mycket att prata om, och jag tänkte vi skulle ta tillfället i akt att prata lite till efter en angivna tid, om det är okej också med. Bra. Nu ska vi presentera er. Har ni hittat era platser? Vi ska byta så att vi får rätt skylt vid rätt person. Peter Rådberg, Miljöpartiet. Du är ledamot i försvarsutskottet och försvarsberedningen. Välkommen. Och vi har träffats alldeles nyss här. Johan Johansson, du är moderat riksdagsledamot. Ja. Med din huvudsakliga arbetsuppgift i näringspolitiken. Och så är jag suppleant i försvar. Självklart, det ska vi inte glömma. Välkommen Linda Nordlund, du är ordförande för Liberal Ungdom, LUF. Varmt välkommen. Jag ska börja med den första frågan till dig, för jag såg att du nickar väldigt intensivt vid ett tillfälle där. Kommer att återkomma till det. Och sen har vi träffat Jan och vi har hört Karl. Och välkommen också Stefan Lindberg. Du är alltså ordförande för Ung Vänster och lär ha en annan synpunkt på både det kommande rådsmötet och vad som precis har sagts. Men Linda, du nickade, såg jag, om det nu var det du blev engagerad i, när Karl pratade om de här, att var en ser till sitt eget, är de ändå de nationella intressena som slår igenom. Var det en bekräftelse på vad du tycker inför rådsmötet, eller är det någonting som du kände borde ändras? Varför blev du så engagerad där? Jag tycker att det är väldigt tydligt att det verkligen ser ut så, och det som vi fick höra här av Jan alldeles nyss förstärker ju den bilden. Om 80% av beställningarna går direkt till de nationella försvarsindustrin utan att passera någon form av konkurrensprövning, så stärker ju det. Men jag tycker vi kan se det nu i de stora frihandelsavtalsförhandlingarna, så har ju Frankrike precis krävt ett undantag för kultur för att värna om den franska filmen till exempel. Så att det är väldigt tydligt att när man försöker driva såna här frågor på EU-nivå, så kommer det alltid vara så att alla länder, var och en är i slutändan sig själv närmast. Och det är svårt och tar lång tid att bryta upp det här. Alltså, och särskilt vad det gäller försvarspolitiken, så finns det ju av kanske naturliga skäl en ganska stark nationalism även i EU. LUF är ju kanske det av ungdomsförbundet som har varit mest, så här, vad ska vi kalla det, integrationsvilja eller europeiskt positiva. Har du en dystrare syn nu på EU-samarbetet än för några år sedan kanske? Nej, jag tycker man ska vara väldigt positivt inställd till EU, och man ska komma ihåg att EU är ett fantastiskt framgångsrikt fredsprojekt. EU fick ju fredspriset här förra året, och man har ju faktiskt lyckats hålla den annars väldigt krigshärjade europeiska kontinenten samman under lång tid. Men jag tycker det är väldigt viktigt att EU ska ägna sig åt det EU är bra på, och sen ska EU backa från vissa andra områden. Jag vill därför ha en väldigt tydlig rågång mellan det säkerhetspolitiska, där jag tycker att vi ska tala med en röst, där jag tycker att vi ska ha en gemensam politik, och det är en försvarsallians där jag tycker att vi ska istället vända oss till NATO, som är en organisation som kan göra det här och som har gjort det arbetet väldigt bra under lång tid. Så du ser inte EU och NATO som komplement i det avseendet, utan det är lite antingen eller? Nej, jag ser det som komplement. Men jag tycker absolut inte att EU ska utveckla för mycket av försvarsförmåga och försöka gå in och ta över NATOs uppgifter. Mm. Stefan Lindborg från Ung Vänster. Om jag ska speta till det, är det bättre ju sämre jobb Karl gör i EU och Bryssel? Nej, så skulle jag väl inte vilja säga att det är. Jag tycker Karl ska göra ett bra jobb oavsett var han befinner sig. Det är självklart viktigt att när vi är medlemmar i Partnerskap för fred, att vi också använder den
den plattformen, precis som vi som är ett EU-kritiskt parti ändå är aktiva i EU-parlamentet till exempel. Sen kan man ju ha olika ingångar kring om vi borde vara med i Partnerskap för fred, om vi kanske borde vara med i NATO, om vi borde vara med i EU och hur vi vill att de här organisationerna ska utvecklas. Men när man är på plats så har man ju såklart ett ansvar för att använda den arenan som man befinner sig på. Vad tänker du om det kommande toppmötet här, eller rådsmötet om de här frågorna? Det var ju väldigt länge sedan som vi har hört sedan de här frågorna kom upp på den högsta nivån i EU-samarbetet. Vad tror du blir utkomsten och vad hoppas du? Jag tycker det är bra att de här frågorna kommer upp på dagordningen igen, ska jag säga. För jag tror att det finns överlag i den allmänna politiska debatten i Sverige en bristande insikt om hur EU-medlemskapet också påverkar vår egen säkerhetspolitik och utrikespolitik. Vad gäller utkomsten av mötet så tror jag inte att, eller jag är ganska säker på att det inte är realistiskt att EU ska utvecklas till en försvarspolitisk jätte. Där har jag samma ingång som det som Carl beskrev. Det finns andra saker som ligger i alldeles för många medlemsstaters intressen. Och jag tycker heller inte att det skulle vara önskvärt om EU utvecklades till det. Och det hänger ju samman med givetvis vår syn på alliansfriheten, men också vår kritiska syn på EU och att vi inte vill se ett EU som utvecklas till någon slags superstat. Johan, inför det här rådsmötet, hur involverad tycker du att riksdagen är om överhuvudtaget i diskussionerna? Alltså, i ditt utskott, har det på något sätt aktualiserats med tanke på Jan Pies frågeställningar här kring de försvarsindustriella aspekterna? I näringsutskottet har vi inte ens diskuterat frågan. Nej. Däremot så har det ju skett i så att säga, Moderata näringskommittén att vi har haft lite diskussion kring det hela. Och jag tror det så det kanske fungerar i de andra partierna också. Jag tycker att det är jättebra att det här mötet hålls, de här tre frågorna kommer upp. EU kanske blir en starkare säkerhetspolitisk jätte efter det hela. Men jag tror inte att det kommer att bli någon mer fokus på något militärt försvar, och jag har inte några stora förhoppningar heller när det gäller försvarsindustrin och ökad frihandel och upphandlingar och så vidare. Där är jag lite skeptisk. Peter, du minns ju också folkomröstningen. Och jag dristade mig till att påstå här att ett av de stora starka argumenten då under folkomröstningen, det var ju just det här fredsprojektdimensionen av EU-medlemskapet. Och jag tror minsann att det var uppe, en del tyckte det var bra och andra såg det som en skräckbild då med EU-armén som i stort sett skulle följa automatiskt med EU bara på några års sikt. Vad ska vi säga om det nu då? För här står det ju då representant från andra partier och med andra bakgrund och organisationer som det låter inte som att EU-armén är snar att sättas på fötter, eller hur? Nej, men vi som var med och diskuterade detta så var det inte Maastrichtfördraget du tänker på. Och i Maastrichtfördraget så stod det faktiskt om vi ska rösta ja till EU så innebär det faktiskt att vi får ett gemensamt försvar. Sen har det rätt mycket vatten under de här broarna och det är ytterst är ju naturligtvis medlemsstaterna som avgör, men det var ju faktiskt det som man gick till val på 94. Ett ja till EU är också en gemensam armé i enlighet med Maastrichtfördraget. Sen har det kommit Lissabonfördrag och lite annat så... Men jag tycker väl EU hade redan från början där liksom en liten soft power, så att jag tycker, och så Carl inne på, att jag tycker det är den vägen EU ska köra på. Och jag vill säga det att om man ska titta på den ekonomiska krisen i Europa nu så kan man ju hitta någon fördel med den. Och det är att länderna kanske tvingas, eller jag hoppas att de tvingas komma mycket, mycket närmare varandra och börja diskutera egentligen säkerhet i ett större perspektiv. Och då inte bara då försvarssäkerhet utan allt från cyberhot, grov kriminalitet, miljöhoten som kommer och så vidare och så vidare. Hur ska Europa rusta sig för de nya hoten som kommer? Det är ju där man måste börja med först. Alltså det militära hotet och det värsta, det kriget, det är ju liksom det sista så att säga. Men vi måste göra rätt mycket arbete innan om det värsta skulle inträffa. Och där har EU en jättemakt och det är ju det som EU också är bra på. Det är det som det är EUs styrka. Just den civila delen, så jag hoppas att det kommer fortsätta. Hur, Carl, hur har den ekonomiska krisen, hur påverkar den och hur bedömer du att den kommer påverka till exempel de här diskussionerna om specifikt försvarsindustrikorgen? Kommer det göra att man i
i krisens kölvatten kan närma sig varann, eller kommer det bli än mer protektionism så att säga som en följd av den? Jag tror att i alla såna här stora frågor så är det aldrig antingen eller, utan det kommer att vara både och. Och det finns tydliga tendenser på att medlemsländer kör vid sidan av de ordinarie processerna och naturligtvis försöker få igenom sina projekt och sina idéer. Det kommer naturligtvis att vara en tydlig kamp om EU ska ta fram några av de här nischförmågorna, som jag säger. Vem ska få de kontrakten? Var ska det ligga? Var ska forskning och utveckling ske? Ska vi skapa särskilda centra för detta? Och på vilka meriter ska de upprättas? Den typen av frågeställningar kommer. Och då är det självklart så att vissa är bättre på att marknadsföra sig ur sitt nationella perspektiv än det gemensamma perspektivet. Tror man då på det här samarbetet överhuvudtaget, får man ju inte förtröttas, utan då får man försöka att se den helheten som faktiskt kan ibringa en gemensam lösning. Någon måste ju göra det till slut. Och där så finns det alltså tydliga tendenser på att vi måste samarbeta mer. Och jag tror att den största vinsten med att ha de här frågorna på agendan, det är att det är en lärprocess som är mycket bredare än den, så att säga, försvars- och militära eliten som till slut är tvungen att sätta sig in i frågorna. Och då tror jag att man kommer faktiskt att dra lärdomen att vi kan inte ta militär förmågebredd för givet. Vi har tunnat ut ganska mycket nu. Och den lärdomen kommer förhoppningsvis, som Jan är inne på här, att föda att detta är början på en process snarare än att vi ska tro att vi löser det nu i december. Vilka intressen kommer att avgöra det då, Jan? Den här, om man tittar på vilka förmågor som man kan kanske eventuellt lyckas med att identifiera som viktiga hål att fylla, kommer det avgöras av vem som är starkast i den diskussionen, och då kanske det inte är då EUs bästa? Eller kommer vi att titta på vad som reellt, nästan ur ett globalt perspektiv, kommer att behövas? Ge din bedömning av det, och vad säger SOF i diskussionerna i Bryssel om den saken? Den frågan sitter ihop lite grann med det som Carl var inne på, så jag skulle knyta ihop de två och säga att min känsla just nu, den är då att den politiska medvetenheten i medlemsländerna är oerhört stor om att man behöver öppna marknaden. Den måste vara konkurrensdriven. Europas anskaffning måste ske i öppen konkurrens så långt det någonsin är möjligt. Sen kommer det alltid att finnas nationella säkerhetsintressen som inte lämpar sig för det, men den sektorn måste krympas för att vi ska få en effektiv industri. Politisk medvetenhet, ja. Men det vi håller på att märka är ju också då att i spåren av den ekonomiska krisen, så tycker vi från de stora länderna framförallt, att det kommer också signaler från politisk nivå som säger att prislappen för att göra den öppningen här och nu är kanske lite för stor. Vi har så stora problem ändå. Det är något som glappar här, jag vet inte varför. Du går fram, tror jag. Okej, men så att vi ser ju en svängning, tycker jag, på senare tid, där man börjar att fundera över öppning av marknaden. Ja, men inte just nu. Centers of Excellence, kan vi finansiera dem och peka ut politiskt var de ska vara, så finns det många stora länder som är intresserade av det. Och det stämmer inte alls med vår bild. Skulle vi använda gemensamma EU-pengar för att finansiera Centers of Excellence, då håller vi icke-konkurrenskraftig produktion under armarna, så det är helt fel väg att gå. Vi vill se dynamiska processer, vi vill se att alla har access till förmågeförsörjningen och att bäste man må vinna. Det enda sättet som vi kan hålla en försvarsindustri vid liv, som inte bara kan försörja Europa utan som måste fungera på en global marknad och som måste kunna konkurrera med det som händer i Sydostasien imorgon och så vidare. Linda, jag är ändå intresserad av den här visionen då. Och om vi nu tar EU som fick då fredspriset, vad borde man samla sig till då för att det kunde bli aktuellt? Inte igen, det får man inte. Men på något vis, ska vi tanka in en vision om säkerhet? Kanske det breda perspektivet, kanske i en mer effektiv samlad marknad, öppen marknad. Hur ser den ut? Medan du, innan du svarar på det, så ska jag säga att nu tar vi emot frågor också från er i publiken. Så vinka och gör det till känna. Här kommer det många. Underbart. Så får ni snart en mikrofon också. Varsågod.
Ja, jag skulle säga att det som är EUs stora styrka, det är ju dels att man genom att handla med varandra har blivit så öppna mot varandra och också beroende av varandra att ett krig är omöjligt. Och det är någonting som vi ska fortsätta med. Jag tycker det är enormt bra att man öppnar upp sig mot grannländer, både syd och österut, för att helt enkelt skapa fler handelsavtal. Jag tror att det här frihandelsavtalet med USA är enormt viktigt också. Är det någonting vi behöver göra nu säkerhetspolitiskt för Europas del, så är det att stärka den transatlantiska länken. Just eftersom USA, som vi hörde tidigare, flyttar fokus från Europa till Asien. Så att det är en viktig grej. Det EU är riktigt duktiga på, det är faktiskt fredsbyggande. Det är att på olika sätt stärka svaga institutioner i länder som har varit krigshärjade. Och där kan EU verkligen göra stora insatser, och det ska man fokusera på. Sen tycker jag att den militära förmågan som man behöver bygga upp i EU, det är ju att faktiskt kunna genomföra internationella insatser på egen hand när man har tagit beslut om det. I Libyen kunde vi se att man inte klarade av lufttankning till exempel. Det är ju någonting man kanske borde se över. Ska vi ha operationer måste vi också kunna ha ledningsförmåga för dem. Och det är också någonting vi tycker man borde bygga upp. Men det ska inte bli en försvarsallians. Mm. Vi tar frågan här längst bak. Ska du få en mikrofon? Det får nog kanske komma fram här. Ge dig till känna. Hejsan, Johan Berg, Stimson Center. Jag har en fråga till generalmajor Engelbrektsson. Vilken region eller fråga utgör det största hotet mot den europeiska unionen, och vad gör unionen i nuläget för att svara på den utmaningen? Tack. En bra fråga som Carl får ta sig an här. Du förväntar att jag kan svara direkt. Ja, det var ju en jättesvår fråga. Man kan väl säga så här då, att den absolut största frågan som har varit, den har varit knuten till ekonomi. Och den, tror jag, dimensionen som har med säkerhet att göra i den ska inte glömmas. Och det är en horisontell fråga, för att uttrycka sig lite märkvärdigt. Så det är ekonomin. Sen beror det sig ju på alltid ifrån vilket perspektiv man angriper problemet, och nu kommer jag då med på geografiska området. Och det är svårt att uttrycka sig helt korrekt i det sammanhanget. Det behöver man inte här. Men nej, säkert. Om jag pratar med mina kamrater som bor längre söderut i Europa, då tycker de att migrationspolitiken är kopplad till säkerhet. Och de tittar naturligtvis på sitt södra grannskap. Det är ju långt bort ifrån oss, men Europas gränser i syd, där är det ju faktiskt tydligt oroligt. Och överspridningseffekterna från där pågående kriser och de som är hanterande men är klara, de kommer vi att få höra mer om. Vad mer specifikt där, Carl? Det vet jag att det kan vara. Vilka kriser som är pågående? Ja, vi har genomfört en operation i Libyen framgångsrikt, med, och den militära delen av detta löstes inom ramen för NATO. EU är engagerade med gränsuppbyggnad, men det är en mängd sideffekter av den pågående konflikten som inte är lösta, av naturligtvis Syrien, och då börjar vi komma nära Europas södra gränser. Och min kamrat på Malta upplever varje dag. Detta lilla land tar emot enormt mycket personal som kommer, som vill till Europa en bättre framtid. Och det är naturligtvis, tycker jag, solidariskt att Malta inte kan lösa det på egen hand, utan det måste vi hjälpas åt med. För att vara lite konkret i alla fall. Det var du. För att ta en annan bara påhak innan. Ni kan samtliga fundera på vad ni vill skicka med nu som lite slutkläm, för ni är så många. Så att du kommer få gripa in i diskussionen, Peter, och sen binder du ihop det med någonting som ni vill skjutsa med publiken här i sluttampen. Och medan ni funderar på det allsamman, och vi har en fråga till från publiken vi hinner med. Carl, en annan gräns som diskuteras hela tiden i Sverige, men kanske inte lika ofta i Bryssel, det vet jag inte. Det är ju frågan om Ryssland och kanske den potentiellt, i alla fall hör vi ibland, gemensamma Rysslandspolitiken. Är vi lite märkliga här om du tittar från din Brysselhorisont på Sverige i den diskussionen, eller låter det på samma sätt? Jag tycker väl kanske inte att vi är märkliga, men det låter inte samma i Bryssel, det gör det inte.
Och det är också naturligt att man har olika geografiska fokus. Det är naturligtvis mer intressant för oss än för Malta, Ryssland. Men jag kan säga att Rysslands frågan är inte tydligt på agendan, därför att Ryssland, när man diskuterar det, så är det antingen från ett mer inkluderande perspektiv eller från ett mer exkluderande hotperspektiv. Och där skiljer sig medlemsstaternas perspektiv väldigt tydligt, och det är bara att titta vem som har gräns och vilken historia med Ryssland, så förstår man vad de perspektiven är. Men skillnaderna går ofta så isär att det är svårt att ens få punkten på dagordningen, för man vet inte vad man ska diskutera. För Ryssland är trots allt specifik och finns alltid med i bakgrunden av diskussionen, men ingen tydlig fråga per se faktiskt just nu. Då, varsågod, en fråga, och säg vem det är, så vet vi det. Bertil Malmberg. Jag noterar att den bild som Jan och Carl ger av läget på försvarsindustrin och protektionism och sådär i Europa, det är ungefär likadant som för drygt 15 år sedan när jag var aktiv i försvarsindustrin. Inte ett nytt under solen. Och man har inte lyckats återkomma någonting av någon typ av samarbete som man talade om att man skulle göra. Man skulle göra projekt och ena land skulle få ena och andra och andra. Ingenting har hänt. Samtidigt har Sveriges försvarsindustri sedan de här förhandlingarna på 90-talet satt i strykklass av egna myndigheter. Genom att, trots att det i avtalen fanns först en wash out vad gäller upphandling av försvarsmateriel, så skulle man envisa med från FMV och från departementet att på Sveriges del, då skulle man verkligen ha konferens. Men vilket fransmän aldrig skulle drömma om något liknande till exempel. Hur ser ni på det? Ska vi ta det direkt till dig, Jan? Ja, tack. Det är en korrekt beskrivning som du ger. Jag skulle bara vilja komplettera och säga att i vissa avseenden så finns det ju lite som har hänt ändå. Vi har fått ett försvarsupphandlingsdirektiv. Det har implementerats i alla EUs medlemsländer just nu. Nu kommer det ta lite tid innan vi får se effekten av vad den implementeringen ger. Och den syftar ju till att anskaffning ska ske i öppen konkurrens. Sverige gick, så det återstår att se vart det här tar vägen. Det finns mycket, den är lite som en Schweiz då. Det finns mycket undantag och hål och så vidare i det direktivet. Men vi välkomnar kommissionens intentioner att titta på hur de kan hjälpa till att pressa emot öppen upphandling. Och vi välkomnar faktiskt nu i efterhand den svenska regeringens inställning att faktiskt jobba för en konkurrensutsättning utav den svenska anskaffningen av ett enkelt skäl. Och det är att den svenska försvarsindustrin idag är väsentligt bredare än den svenska anskaffningen eller svenska behovet. Vi skulle inte överleva med Sverige som kund. Vi är exportorienterade. Vi måste åt andra marknader. Och för att komma åt de marknaderna med någon som helst trovärdighet, så måste vi våga konkurrensutsätta vår egen anskaffning. Sen är problemet om vi går först i klassen och inte de andra följer efter överhuvudtaget. Då kommer det göra ont, och då kommer det göra riktigt ont. Så tricket nu är ju lite grann att vi får liksom en samlad svensk agenda för att verkligen se till att marknaden öppnas i Europa. Då har det här varit ett väldigt klokt och strategiskt drag, för då har Sverige fått lead på frågan, och det är därför vi ligger så bra till. Jag måste bara fråga, Jan, tror du att den här inställningen är känd bland allmänheten, eller för den delen säkerhets- och försvarspolitiskt orienterade, den här industrins inställning i den frågan? Den är delvis känd, men jag tror att i stora delar så är den inte det. I stora delar så tror jag att man fortfarande tänker att Sverige behöver kanske som land och nation visat större intresse för sin försvarsindustri genom program och beställningar och så vidare. Och det säger vi från industrisidan, det är inte det vi söker. Vi söker marknadstillträde. Vi söker marknadstillträde på den europeiska marknaden, bättre handelsförutsättningar med USA. Och framförallt så söker vi då regeringens stöd i att öppna upp marknaden. Så vi vill ha en väldigt bra, nära och tajt dialog med den svenska staten. Men inte i syfte att lägga stödbeställningar, utan i syfte att gemensamt öppna upp resten av den europeiska marknaden. Mm. Då blir det slutkläm och medskick. Ska vi börja från min högra sida, men er vänstra lämpligt nog. Mm, varsågod, Stefan. Ja, jag tycker det har varit en spännande och intressant diskussion kring EU-försvars och säkerhetspolitik. Så spännande så att jag önskar att fler också skulle få ta del av just den här diskussionen. Jag tycker det är jättebra att vi under de senaste åren eller året har fått en diskussion om försvarspolitiken som har blivit mer livaktig och också mer folkligt förankrad.
Som jag var inne på lite precis i början, så tror jag att det skulle vara väldigt nyttigt om detsamma gällde kopplingen mellan den svenska försvars- och säkerhetspolitiken och hur den påverkas av vårt EU-medlemskap och det som händer i EU. Jag tror att det här toppmötet som kommer i december skulle kunna öppna upp dörrar för en sån debatt. Tack, Carl. Förmågeperspektivet. Alltså, det militära är en materielsport. Man kommer etta och får inga medaljer för att komma tvåa och trea. Och de militära systemen måste hänga ihop i operativa system. Annars är investeringarna inte värda något. För det kan en motståndare, vem den är, utnyttja. Och tillsammans i Europa, världens rikaste region, så kan vi göra betydligt mer än vad vi kan göra själva. Jan. Ja.